Hej på er och välkomna till Sweetlockers datorbyggarguide. I det här avsnittet ska vi gå igenom hur man monterar en processorkylare på AMDs sockel AM4. Och med oss har vi tre stycken olika exempel. På den här sidan har vi två stycken referenskylare från AMD själva, en Wraith Max och en Wraith Spire. Och de här modellerna medföljer utvalda exemplar av Ryzen-processorerna. På den här sidan har vi en eftermarknadskylare från Noctua som heter NH-U12S och den säljs med AM4-fästen inkluderade i paketet. Och har man inte de fästen och kanske redan har den här kylan sedan tidigare så kan man beställa dem gratis från Noctua själva. Och det är även värt att nämna att det kan finnas äldre varianter av den här i cirkulation i butiker fortfarande. Så det kan vara så att man inte får med AM4-fästena, men då går de alltså att beställa i efterhand. Innan vi sätter igång med själva monteringen så är det värt att nämna att det är bra att ha ett ordentligt ESD-skydd. I vårt fall använder vi oss av en ESD-matta och till den har vi kopplat in ett ESD-armband. Jag tänkte att vi skulle börja med Wraith Max-kylaren just för att den har en monteringsanordning som påminner väldigt mycket om tidigare socklar från AMD och den kräver inga verktyg överhuvudtaget. Om vi kikar lite närmare här på den här sockeln så använder vi oss av ett B350-monokort från Asus där vi har förmonterat en Ryzen 7 1700. Och den här sockeln ser ungefär likadan ut som den har gjort på tidigare AMD-generationer. Det är två stycken plastskenor som sitter här på vardera sida, vilket är själva monteringspunkten kan man säga för många kylare, i alla fall äldre generationers kylare. Många nyare så använder man sig inte av de här plastskenorna överhuvudtaget. En närmare titt på plastskenorna uppenbarar två stycken hakar som sitter på vardera sida. Och det är alltså i de här hakarna som själva kylanordningen kommer att sättas fast. Om vi kikar på själva Wraith-kylaren så har ju den dels en ganska gedigen kylfläns av aluminium och koppar och sen är det då en fläkt då som kyler den här kylflänsen. Och fläkten behöver ju då någon form av strömmatning så det kan vara en bra första punkt att kika på, alltså hitta en fläktkontakt på moderkortet. Ibland är den väldigt lätt att hitta på en gång, det brukar vara markerat på moderkortet var den är någonstans. Ibland är det inte fullt lika lätt och då är det bara att kika i moderkortets manual så finns det markerat där vilken fläktkontakt det är som gäller. Och i vårt fall så sitter den här och är vit så den är ganska lätt att hitta och den är markerad med CPU-fan. Och när vi vet vad den är då kan vi fortsätta med monteringen. Om vi tittar närmare här på den här Wraith Max-kylaren så löper en arm genom hela kylaren och i slutet på armen på vardera sida så sitter det en hake och det är alltså vardera av de hakarna som ska haka fast i de här plasthakarna på själva moderkortet. Och innan vi går vidare här så är det värt att nämna att metall mot metall inte alltid är den mest optimala värmeledaren utan det behövs ytterligare något material emellan för att täppa till alla de här små porerna och hålen som finns i själva metallen. Och till det använder man då kylpasta. Och många referenskylare kommer med förmonterad kylpasta på själva kylflänsen. Och i fallet med AMD Wraith Max och AMD Wraith Spire så är det förmonterat från början så det är ingenting man behöver tänka på. För att montera en Wraith Max så får man sätta ner den mot sockeln. Och nu har vi då de här hakarna då som ska haka på. Och då tar man den delen som inte har den här plasthävarmen. Och så tar man den delen och trycker den runt själva haken. Och när den sitter på, då kanske kylaren vinklas lite grann. Men det gör faktiskt ingenting för den kommer att vinklas tillbaka sen när vi får på nästa hake. Nu har vi den andra sidan och den här haken är ganska fri att röra upp och ner, vilket gör den ganska lätt att få på plats. I alla fall när armen är åt rätt håll. Man märker ganska snabbt om armen är åt rätt håll nämligen, för om den är åt fel håll, då är haken för högt upp och då går det inte att haka på den. Men när den är åt det här hållet, då är det bara att haka på den lilla öglan på själva haken nere på plastskenan. Och när man har gjort det i sin tur så är sjömonteringen nästan klar. Nu ska vi använda oss av den här plastarmen och vrida den åt andra hållet. Och när vi gör det och den är helt åtvriden, då är kylarmonteringen klar och den har tillräckligt mycket tryck mot processorn. Så det enda som återstår nu är att vi tar fläktkabeln och kopplar in den i den dedikerade processorfläktkontakten på moderkortet. Så där. Nu när vi har kikat på hur man monterar en Wraith Max så kan vi gå vidare till Wraith Spire som faktiskt monterats på ett ganska annorlunda sätt mot sin storebror. Och vi kan återigen dyka ner här mot socken och kika på de här plastskenorna på vardera sida. De här skenorna används inte ihop med Wraith Spire så därför måste vi ta bort de här skenorna. Det är ganska lätt, man behöver bara en skruvmejsel så vi kan börja med att skruva bort dem. Fyra stycken skruvar.
De här skruvarna sitter fastmonterade i en stabiliseringsplatta som sitter på baksidan av moderkortet. Den är i de flesta fallen fastklistrad på baksidan också. Så där, då har vi monterat bort de här plastskenorna och nu har vi istället 4 stycken skruvhål här. Och passande nog så finns det 4 stycken skruvar på Wraith Spire-kylan och tanken då är att de här skruvarna ska skruvas ner i själva moderkortet. Och kylaren går egentligen att montera åt 2 håll. Det enklaste är att sätta den på det sättet så att fläckkontakten hamnar närmast själva kontakten på moderkortet. Och återigen på vårt moderkort så återfinner vi vår fläckkontakt här nere, den vita kontakten. Och det innebär att vi kommer montera kylaren åt det här hållet. Och som jag nämnt tidigare så är kylpastan förapplicerad på både Wraith Max och på Wraith Spire. Så vi börjar med att ta kylaren, sänka ner den mot socken och se till att de här skruvarna då matchar upp med skruvhålen som sitter på den här stabiliseringsplattan på baksidan. Och när allting ser bra ut så tar vi vår skruvmejsel och börjar skruva saktligen. Och här är det bra att använda ett diagonalt mönster där man skruvar lite grann på ena skruven och sen går man över till den andra diagonalen och skruvar ner den några varv. Sen går man över till motsatta sidan. Och sen så går man vidare till diagonalen på andra sidan och fortsätter skruva. Och sen fortsätter man med det här mönstret över till andra sidan. Diagonalt över. Över till andra sidan. Och över till andra diagonalen. Och till slut, när man har skruvat tillräckligt många varv, så kommer man nå botten. Och när man har mått botten, då är det tillräckligt mycket tryck mot processorn och själva monteringen är klar. Och när man väl har skruvat fast den så återstår det bara att koppla in fläktkabeln till den rätta kontakten på moderkortet. Nu när vi har monterat båda av AMDs referenskylare för AM4-plattformen kan vi gå vidare till en typisk eftermarknadskylare. Och som många förstår så kan vi inte täcka alla olika monteringsanordningar för de olika eftermarknadskylarna. Det finns ett 100-tal där ute. De skiljer sig lite grann, vissa är ganska lika, vissa är väldigt olika. Så vi får helt enkelt använda det här som exempel. Men det finns några saker som är bra att nämna om AM4 som helhet. Det är att om man har en kylare som passade AM3-plattformen och även AM2 och äldre plattformar så om den använder sig av hakarna för att haka fast i de här plastskenorna då kommer det med all säkerhet även att funka för AM4. Det som däremot har ändrats till AM4 mot tidigare AMD-plattformar är själva hålbilden om man ska montera kylaren genom moderkortet. De hålen sitter inte längre på samma ställe vilket gör att det krävs en ny monteringsanordning. Lyckligtvis har många tillverkare gått ut med och gjort nya monteringsanordningar för AM4 som passar till äldre kylare. Vissa ger ut dem gratis, vissa låter en köpa dem eller bara betala frakten. Det finns i alla fall alternativ där ute. Men se till att kika att kylaren ni köper verkligen har stöd för AM4-plattformen. Även om det börjar närma sig nu att nästan alla nyare och någorlunda nya kylare faktiskt har det stödet. Det jag tänkte vi skulle börja med den här kylaren, alltså en NHU12S, är att vi tar bort fläkten från själva kylaren så vi kan komma åt alla skruvar på den. Och vi kollar lite närmare här på moderkortet. Jag har åtställt det igen som det är ur grundutförande när man får det ur kartong. Och då är det de här plastskenorna på plats här. I fallet med Noctua och många andra eftermarknadskylare så ska man inte använda sig av de här plastskenorna överhuvudtaget. Så vi plockar fram skruvmejseln och skruvar bort skenorna till att börja med. Så där, då var skenorna borttagna och vi kan börja med att sätta dit monteringsdetaljerna. Till att börja med för den här Noctua-kylan så använder man sig av 4 stycken distanser som man placerar på det här sättet. Och nu måste vi avgöra vilket håll vi vill montera kylaren åt. Antingen kan vi montera den så att fläkten blåser mot chassits bakkant, man har kanske ett utblåsfläkt där. Eller så kan man montera kylaren så den blåser mot chassits topp. Och det finns vissa som har utblåsfläktar där
också. Och det här avgör man genom att använda sig av olika skenor. I Noctuas monteringskit så medföljer det långa skenor. Och det innebär att man kan montera dem på vardera sida på det här sättet. Och då får man alltså utblås mot bakkant. Använder man istället de kortare skenorna så får man istället så att kylaren monteras för utblås mot toppen. I vårt fall här så tänker vi använda oss av de långa skenorna för vi vill att fläkten ska blåsa mot bakkant. Och då tar man helt enkelt de här långa skenorna och så använder man de medföljande skruvarna som är lite längre än de som AMD använder sig av. Och så skruvar man helt enkelt i de här. Så där, då var skenorna på plats och det här innebär att vi är redo att montera själva kylanordningen. Men innan vi gör det så är det värt att nämna att många eftermarknadskylare inte har kylpasta förapplicerat på själva kylflänsen och det här måste man då applicera själv. I Noctuas fall medföljer en tub med kylpasta och man skruvar helt enkelt bort korken på den och applicerar en lagom mängd. Och vad en lagom mängd är, det är olika från olika personer man frågar. Jag brukar använda mig av ett riskorn i mitten av processorn som jag sedan låter kylaren trycka ut själv för att ge en jämn distribution över själva värmespridaren. Så vi trycker ut ett litet riskorn här. Sådär. Och nu ska vi skruva fast själva tornkylaren. Och det är ganska enkelt faktiskt. Man tar kylaren och släpper ner den rakt uppifrån och se till att de här stammarna på de här skenorna vi har monterat går in i skruvarna på själva kylaren. Och när det ser okej ut, man kan jucka lite på den, så tar man helt enkelt skruvmejseln och skruvar åt på ena sidan kanske ett varv ungefär så att det får gänga. Sen går man direkt över till andra sidan och skruvar åt den något varv eller två. Se till att den får gänga. Sen går man över igen till den andra sidan och fortsätter skruva. Och sen fortsätter man så och skruvar lite på varje sida så blir det jämn fördelning över processorn och ingen snedbelastning. Och när skruvarna är i botten så är kylaren korrekt monterad och har bra tryck över processorn. Då återstår det egentligen bara att montera på själva fläkten. Och sist men inte minst koppla in fläktsladden till rätt kontakt på moderkortet. Sådär.